Hej allihopa! Välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. Vi ska virka ett pannband i dagens video. Så här ser det färdiga resultatet ut. Och som ni ser så har det som en liten rosett fram till. Det är väldigt enkelt. Här har vi garnet som vi ska använda. Det är 97% ull och 3% polyamid. Och virknålen som rekommenderas är storlek 7-8, men jag kommer att använda mig av min favorit som är 6,0. Som ni ser här så har vi ett vinrött garn, eller mörkt rödbetsröd färg skulle man kunna säga. Så vi börjar med 45 cm längd. Och det här beror ju givetvis på vem som ska ha det här pannbandet eller hårbandet och vad de har för omkrets runt huvudet. Men tänk på att man vill att det ska sitta åt lite grann. Så ta ett mindre mått än vad som är omkretsen på huvudet så att säga. Så 45 kommer att passa bra i mitt fall. Så vi räknar alltså inte antalet i maskor utan vi räknar centimeter. När vi har kommit upp i det så ska vi helt enkelt bara sluta det här med en smygmaska. Och innan ni gör det så var noga med att se till att den här inte har tvinnat sig. Vi går alltså ner i den första maskan bara. Och fäster med en smygmaska. Nu har vi en ring och vi kan sätta igång här på en gång. Vi gör en luftmaska för höjden och sen sätter vi igång på en gång här. Så vi går ner i nästa. Och vår första maska kommer att vara en fast maska. Däremot efter den första så kommer vi att göra stolpar. Så för varje ny rad så är det alltså en maska för höjden, sen gör vi en fast maska och sen kommer stolpar. Och det här är för att det ska bli harmoniskt när vi påbörjar en ny rad. Ni kommer att se vad jag menar när jag kommer tillbaka till början så att säga. Så vi gör alltså stolpar hela vägen runt. Och nu har jag kommit fram till början här. Och då, eftersom den första är lite kortare, eftersom det bara är en fast maska där, så kan jag bara fästa med en vanlig maska och vips så har vi ingen höjdskillnad. Så det är det som är tanken med det. Annars kan det se konstigt ut när man påbörjar en ny rad, när man virkar runt hela tiden. Så nu gör vi samma sak igen. Vi tar en maska för höjden. Vår första maska är en fast maska och sen påbörjar vi våra stolpar. Nu har jag 6 rader. Och som ni kanske ser nu så är första raden som jag gjorde, den är liksom lite tajtare än vad resten är. Så nu när jag avslutar så kommer jag att avsluta med en rad i fasta maskor. Och det är för att den ska se likadan ut som den första raden. Så den kommer att dra ihop sig lite. Och det gör ju att den blir jämn så att säga. Det här är en populär metod om man har någon form av arbete som liksom har blivit tajtare i början. Alltså första raden är tajtare. Då kan man avsluta med en rad med fasta maskor. Så får man samma effekt. Och dessutom så blir det ju
det blir symmetriskt också. Det ser ju likadant ut som första raden. Så man ser ingen skillnad då. Om man vänder på den. Nu ska vi göra en... Vi fortsätter virka rakt ut bara. Vi ska göra en jättelång länga. Och jag gör den i samma längd för enkelhetens skull som jag gjorde omkretsen. Så alltså 45 cm. Och den här ska jag nu bara vira runt här. Och det är den som kommer att bli den här så kallade rosetten. Eller kommer bilda den här rosetteffekten. Så jag gör ju givetvis det här där jag har den här skarven. Som visserligen inte syns så mycket, men man ser lite grann. Så nu döljer vi den. Så vi virar helt enkelt bara runt. Och arrangerar lite här så att det ser snyggt ut. Och sen så fäster vi helt enkelt bara. Givetvis på insidan då så att det inte syns. Och så enkelt var det. Så vips så har vi ett pannband eller hårband med den här rosetteffekten. Och det blir faktiskt jättefint. Jag måste säga att det ser mycket mer avancerat ut än vad det faktiskt var. Det var ju väldigt enkelt. Så det här lämpar sig även för nybörjare. Tack så mycket för att ni tittade. Ge mig gärna en tummen upp och glöm inte att prenumerera på våran kanal. Tack så mycket för idag och vi ses förhoppningsvis i nästa video.